Mm. God kväll, gott folk. Och välkommen till Rap House. Och god jul förresten, det är ju det. Jag säger det redan nu, annars kommer jag glömma bort att säga det. För det lackar ju mot jul. Och därför tycker jag det vore perfekt att spela Rap House igen. Eftersom det har kommit en juluppdatering och även en liten uppdatering innan också har det gjort. Det var online-order och att man kan ändra musik i spelet. Vi ska se, vi har ingen musik på igång alls nu, eller har den bara stannat? Det skulle vara en radio här. Ja. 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 Lite annat än det där. Nej, inte rock. Nej. Det här var ju lite trevligt faktiskt. Lite så här soft, va? Vad är det som piper? Är det du som trycker på någonting eller va? Så välkommen hit. Till detta eller där vi har en vit orb på bordet. Eller är det jag som... Men ja, vi ska kolla in. Det har blivit vinter som ni ser här. Kolla, vi har snö. Vi har snögubbe. Vi har en gran här någonstans där vi ska kunna klä. Jag tänkte vi skulle ta och titta på. Välkommen hit. Tryck tummen upp. Skriv hej i chatten. Eller skriv vad ni vill i chatten. Vi brukar prata om det mesta. Brukar vi göra. Ja. Det är en riktig snöstorm. Vi är ju i Istanbul där vi. Det är Bosporenbron som ni ser där. Men vi behöver väl tjäna lite cash. Och vi här har vi bröd som har legat hur länge som helst. Det är ju trevligt. Men i alla fall, det är så väldigt kallt allting. Ja. Men jag tänker, det är länge sedan vi körde här nu. Och vi kan faktiskt bestämma vad vi vill köra. Eller vad vi vill sälja. Jag tänker att vi tar en lugn omgång för att starta. Och då vill jag bara ha... kyckling, kött, kebab och biffkebaben. Eller vad det heter nu, jag har glömt helt bort. Men i alla fall. Så vi tar och... Det var man gjorde så här. Så var det man gjorde. Så vi får helt enkelt ta och kolla vad vi har på lager. Det var ju inte mycket. Men det får funka. Visst. Råkar jag trycka på chattmenyn där igen. Vi sätter på den där. Var det där kyckling eller... Ja, det löser sig. Det löser sig. Det brukar göra det i alla fall. Du. Die. Yeah. Och sen har det kommit online-order också. Vi tar och kollar på det sen. Men jag tycker vi tar och kör igång en liten lugn order här. Då behöver vi bara langa kött här. Nu behöver vi bara göra. Vi hade så mycket bröd. Eller hade vi någonting i förrådet här ute eller? Nej, eller hade vi lämnat någonting? Nej. Vi får köpa lite bröd får vi göra. Vi ska ha Big Lavash. Det är lika bra. Där. Vi köper 2 på en gång. Det går åt. Nej. Tryck på rätt knapp så blir det bättre. Så tar vi den där. Sluta musiken. Jag tror det bara skulle gå hela tiden eller? Eller? Är det så man tar den? Så. Jag gillar verkligen animationen när man kör vagnen här. Men det är sånt som händer. Vi kör in här. Ställer den där. Vi tar lavarsen. Vi behöver mer där. Det är ju bra att fylla på förrådet. Kan vi inte ställa den där? Den där kan vi ställa den. Så. Vi behöver ju kött här också. Hade vi någon köttabräcke? Där har vi en.
Tar den. Så. Och hur var det man gjorde? Så var det man gjorde. Jag har glömt bort nästan lite hur man spelar. Oj, det var enda vi hade. Det var ju inte så bra kanske. Då kan vi bara ta 4 kunder idag. Eller kanske är någon som vill ha... Vi är frågan om det, om vi inte ska köpa. Ja, vi kör på. Och så får vi köpa på kött under tiden. Om det inte är någon som känner till det här spelet så brukar det vara lite stressigt ibland detta spelet. Det skulle ju komma så att man kunde få någon hjälpreda i köket. Men jag har inte sett någon information om det. Så är det någon som vet något om spelet, tips och sådana grejer, då får ni jättegärna skriva dem i chatten. Jag kan behöva alla tips som finns. Så där. Då har vi så vi kan servera 8 personer i alla fall då. Och så får vi se. Vår kassörska brukar ju vara ganska snabb. Hon har ju faktiskt en tomteluva på sig. Där har vi skräp. Okej, ja. Där står den där. Den där flyttar vi bort. Vi ställer den där. Det där. Och så har vi bara valt det nu. Ja? Då tar vi och öppnar. Då börjar vi lite lugnt så här. Men under tiden vi väntar på första kund så går vi in och tittar på toaletten. Har ni varit med förut? Och sett det här spelet? Vad tror ni sitter på toaletten då? Ja. Eller ska vi bara kolla? Är det ett UFO? Nästan är det ett UFO. Eftersom vi är i Turkiet och Istanbul. Vi kollar. Ja. Nu hoppar jag snett, ursäkta. Men där sitter den. Vår mexikanska wrestler har tomteluva nu. Han har en tomteluva på sig. Det var ju fantastiskt. Men varför sitter han där? Hallå, hej hej. Ja, det är ju på Jonas Rapper. Anledningen till att det heter Jonas Rapper, det är restaurangens namn. Då ska vi se här. Vi ska ha kyckling, men båda två ska ha kyckling. Du. Host. Ursäkta om jag hostar rakt. Då kan vi ju göra 2. Vi gör en i tåget. Vi ska ju rulla ihop den där. Så. Och vad var det där för nummer? Det var nummer 6. Har du tagit den då? Ja, du är klar. Och sen var det kyckling igen. Och ja. Och nu undrar varför jag tystnar till ibland svär lite. Det är att jag råkar trycka på fönstret för chatten. För jag har chatten över spelet. Det är en sån här overlay har jag. Och den råkar jag komma åt hela tiden. Men så är det. Så är det ibland. Du. Ja, kan du ta den då? Så. Och vi skulle egentligen ta siffrorna innan vi gör orden. Det brukar vi göra. Det där. Och sen skulle vi ju ha... Där. Lugnt och stilla. Vi klarar det mesta. Da. Och det var nummer 5 då. Då har vi 7:an. Och efter den här omgången ska vi kolla om vi kan hitta de här ljussakerna och kanske klä en gran då. Det skulle man kunna göra. Men just bara för att komma igång och tjäna in lite pengar. Vi hade ju över 1000 spänn visserligen. Men det är skönt att börja lite soft. Och 2:a. Nu börjar ju vi få slut på kött där kanske snart, va? Nej, det har vi inte. Vi har ju kött fortfarande. Det har vi. Där. Det är så.
Och vi har bord 2. Har vi något sånt kvar? Och där. Där har vi problem, gott folk. Och där hade båda de vill ha det såklart, som vanligt. Bara för att vi inte har just det. Så vi handlar, men ingen stress. Det är lugnt här. Nej, det var biff. Döner. Har vi denna där? Vi köper en sån. En sån räcker ganska länge faktiskt. Så. Ut där. Hämta den lite snabbt. Så. Då ska vi komma ihåg att ta bort tejpen på den här också. Innan vi sätter den på. Nej, så. Och sen tar vi bort tejpen. Så. Ja, du ska få. Var det någon som vill ha kyckling också? Ja, det var det. Den kan vi ju faktiskt ta. För vi har ju faktiskt kyckling. Jag spelar ju på enklaste spelmodet också. Men det har ju visat sig vara lite stressigt. Och vill ni se alla mina streamar på detta, så finns de i spellista på min YouTube-kanal. Jag tror det var rätt. Så kan vi ju... Vi hade ju... Det var sista kycklingen. Jag visste att den skulle ta slut. Jag visste det. 10. Så springer vi och köper. Vi kunde ha köpt kycklingen på en gång. Men den hade vi här. Hallå, det är... Så. Och så måste jag gå till kassan och trycka så. Ett steg för mycket tycker jag nästan att det är. Är det snöstorm här ute nu? Jag tycker det blåser. Då ska vi se. Ja. Nej, just det. Det är ju plats på den här med. Nej, så mina kunder blir ju inte arga. De kan sitta även fast det är stängt. Så sitter de kvar och väntar på sin mat. Det tycker jag är ganska... Det är ju ganska schysst faktiskt. Men vi ska greja. För klockan är ju redan 9 snart. Det är det. Där. Så hade vi inga. Nej, så. En köttabricka måste vi ha. Så. Tack. Nu tog jag bara en. Det var ju sådär. Man missar lite lätt i det här spelet. Man trycker på knappar här. Det kan vara lite krångligt. Ni ser, nu har vi jättemånga ordrar. Så därför undrar jag. Tror ni att det är enklare om man sparkar henne där och tar emot alla ordrarna själv? Att det blir lite mer... Jaha. Ja. Att det blir lite mindre stressigt då. Eller? Vad tror ni? Nu har vi ganska enkla ordrar här har vi. Nummer 15. Den här dagen var ju ganska enkel. Nu är jag med 17 på att det var någon som skulle ha kyckling också. Nej, vi har 14 också. Det funkar. Eller var det den som vi tog nu? Nej. Den måste vi köra. Kycklingen. Du. Det där. Du tar ut den. Och så ska jag göra den. Och då hade vi kyckling. Ja, nu stängde de där, men det spelar ingen roll. Som sagt va. Så kunderna sitter här tills de får sin mat. Men så om vi har så enkla ordrar så tar vi dem. Om ni tittar på
mina tidigare livestreamar så kommer ni se att jag nästan aldrig hinner göra, eller jag tror jag aldrig har klarat av ordrarna innan stängningsdags. Men det spelar ju ingen roll. Det spelar ingen roll. Och det är ju jul, då ska man ju inte stressa. Va? Eller vad säger ni i chatten? Ja, du hämtar den där, vad bra. Nummer 7. Det där känns som att jag borde ha dem där uppe istället. Du skulle väl ha, ja det skulle du. Att det vore ju fantastiskt om man kunde ha någon hjälpreda i köket. Som de pratade om. Men. Vi kanske hittar den i någon meny. Det är bara det att vi har missat det någonstans. Men jag har läst alla de här uppdateringarna och jag har inte hittat. Nej. Vi ska sätta upp. Jo. Kommer inte ihåg vad jag gjorde så. Hittar någon information om det. Så vi kör vidare. Men vi ska väl köra någon omgång där vi har full spruta med sallader och pommes frites. Det där går ju inte. Vi skulle ha lite bröd innan. Ja, det är. Eller kanske bästa. Eller bara köra. Fast vi får väl lite mer pengar om vi har mer tillbehör och grejer. Vad har vi sen då? Ja, ta den då. Vad gör du inte det? Nummer 10 var det. Nummer 8. Så välkommen hit om den är nya. Här kör vi. Vi gamer på lite lugnare nivå och pratar om livet kan vi göra. Så var inte blyga och skriva i chatten. Jag bits inte. Om ni inte vill att jag ska bitas. För då kan jag göra det. Då ska vi se. Vad skulle vi ha här då? En 8? Eller var det den jag delade ut nu? Nu kommer jag inte ihåg. Nej, det var det inte. Jo, det var det. Det är lite förvirrande ibland. Var det sista åren? Då hade vi gjort massa kött där va? Och vi hade vad var det, kyckling? Eller ja, kyckling. Nej, vänta här nu. Nu kommer jag inte ihåg. Hade vi gjort kyckling? Nej, det hade vi inte gjort. Vi hade gjort sånt där. Det var ju inte så bra. Jag vet inte. Kan man... Nej, man kan inte ta den när det är gjord. Då kommer vi få svinn nu då. Men då kan vi ju mata hundarna. Kan vi ju göra. Det blir ju bra. Och katten, för vi har hund och katt. Har vi. Så. Dagens sista order. Det där. Jag ser att det sitter en punkare och väntar på sin mat. Det där, perfekt. Det där. Då ska vi ta och... Kan jag ta hela den här nu? Nej. Vi måste ta köttet. Det är en sak i det här spelet. Att man blir av med så mycket mat. Man kan inte spara allting. Och vad jag vet så kan man inte spara... Så kan man inte spara färdigskuret kött. Eller kan man det? Jag tror inte det brukar försvinna. Och jag tror inte... Nej, den har överkryssad symbol där. Så vi kan fortfarande inte. Men vi har en katt här. Eller? Ja, vi fyller där. Han tog allting där, men det är ju perfekt. Och så får hunden kyckling. Hundar.
Hallå, vad är dörren? Hundar älskar kyckling, tror jag väl. Men det var ju perfekt. Ja, men det är ju perfekt att man blir av med det. Då får ju de. Jag vet inte vad katt... Jaha. Okej. Varför står du? Det här är han som ska ta hand om disken. Varför har du en bricka? Nummer 2. Varför har inte nummer 2 fått sin mat? 8 har inte ätit upp heller. Eller? Nej, nu... Gav jag dem fel, eller? Nu kommer jag inte ihåg. Kunde man spara dem? Nej, det kunde man inte. Men man sparar brödet gör man ju. Just det, vi lägger dem där. Då kan vi faktiskt spara brödet. Om det fortfarande är så. Jag vet inte varför. Jag kan ta den, men jag kan inte ta brickan. Nej. Men det är ju perfekt. Då har vi 2 där. Men vi ska avsluta. Vi ska sova i vår fåtölj där inne. Men vi måste ta bort maten. Och så ska vi kolla på de här julsakerna. Hur man kommer åt dem. Eller julgranen i alla fall. Våra anställda verkar ju ha tomteluvor. Lite fantastiskt att se tomteluvor. Vi är ju faktiskt i Turkiet. Men det finns ju kristna i Turkiet också. Men det... Ja, hur vi ska få bort den där? Det vet inte jag just nu. Men ni får jättegärna säga det. Om det är någon som vet det. Väldigt lugna i chatten här ikväll. Skriv gärna någonting i chatten. Just nu kollar jag bara en liten teknisk grej här. Så att allting funkar som det ska. En teknisk paus. Och det verkar det göra. Det verkar göra det jättebra. Perfekt. Det är ju perfekt. Att det funkar. Men som sagt var, vi hade lagt in alla de grejer där. Ska vi se om vi kan hitta julgranen. Det ser lite annorlunda ut. Oj, det där har de lagt till. Jag tror inte att vi hade bilar som gick på Spårenbron. Och jag tror jag sa det i förra streamen av Rap House som var ett bra tag sedan nu. Att man har hittat exakt den här utemiljön på Google Maps. Den finns på Steam-sidan för det här spelet, så kan du hitta vad det är. Och sen finns de här husen också här. Restauranger och så. Men vi ska se. Granen. Jag har för mig att det ska vara här någonstans. Är det här granen vi skulle klä? Eller är det så att vi måste köpa grejer till granen? Eller? Jag vet inte. Men vi går och lägger oss här nu i alla fall. Vi tar bakvägen. Här är våran dörr. Och så kollar vi imorgon. Här sover vi. Vi hade utgifter. Vi tjänade inte en spänn. Gjorde vi inte. Och nu är det morgon. Vi är jättepigga. Genom att ha legat i den där sängen där. Nu får vi nästan kolla på datorn här tror jag. För att se det. Titta, här har vi Christmas. Aha, okej. Och den granen vi kan köpa. Ja, det var det jag trodde. Hur mycket pengar har vi? Vi har 1377. Och den största granen kostar 450. Okej. Vi har där Christmas decoration 150. Har vi några special Christmas grejer här? Vi kan ju levla upp också. Det hade vi lite kvar på. Det visste jag faktiskt inte att vi hade. Okej, lite grejer där. Men vi köper ju de här julsakerna. Det gör vi ju. Så. Aha. Nästa dag förstås. Och för att dagen ska gå så måste vi öppna restaurangen. Men vi kollar in på upgrades.
också. För här hade vi ju online-order, 1000 spänn. Lite dyrt just nu kanske när vi inte har några pengar. Vi har bara har 1227. Det kanske inte är det bästa att köpa just nu. Vi får nog dra in lite mera cash. Vi har bara kört en omgång på 25 minuter. Men vi tar det lugnt. Vi tar det lugnt. Ja. Och så var det ju här med om vi kan anställa någon mer. Nej. Vi kan inte få någon hjälp i köket. Eller skulle det vara en sån här automatisk grej man kunde köpa? Nej. Var det det? För här har vi har ju nya frozen falafel och grejer som vi inte har skaffat. Ja. Vi får helt enkelt. Vi kan ju ta banklån också. Fast det känns ju. Nej. Känns inte aktuellt. Vi kollar över här nu. Vad har vi för grejer? Så får vi börja köra en hel omgång här. Där har vi tomma grejer. Eller hur? Visst var det tomt? Ja, det var det. Varför kan inte. Så. Onödigt att ha massa tomma grejer. Det där. Det är ju synd att ha det. Liksom. Att det ska vara massa små grejer överallt. Nu ska vi se. Där hade vi en bricka. Jag försökte nog spara tidigare tror jag. Jaha. Det där var kycklingen tror jag. Eller om det var biffen. Spelar ingen roll. Och jag är själv här i köket så. Man kan ju vara två i det här spelet. Då får man ju mer hjälp i köket visserligen. Det skulle man ju få då förstås. Det där förbereder vi. Nej, det där är juicepress. Det är bra om den står där. Och sen har vi en bricka där. Pommes frites. Ska vi köra? Vi har ju. Vi har tomat. Har vi. Den här är tom. Men vi kan använda de bröden kan vi göra. Så. Annars har vi en där. Vi har. Vad var detta? Men. Vänta. Men. Nej. Nej, det här är ost va? Eller hur? Det är så här strimlad ost va? Det är ingredient container. Ja, det är det. Ja. Jag tänkte det var pommes frites om man börjar spara pommes frites. Jag ska visa er snart. Den pommes fritesen där. För den kan man inte spara kan man inte göra. Den kan vi inte spara. Det gick inte att ställa den där. Vi får göra det här på något smart sätt. Ska vi ha den där under? Jag vet inte om det är smart. Men det är någonting vi lärde oss efterhand. Att det är smart att förbereda. Innan, vad hade vi där? Pickles, det hade vi inga kvar va? För det där var ju sallad. Nej. Taskigt att vi inte kunde lägga in det i en sån där. Den ändå låg där. Det var ju lite taskigt tycker jag. Jaha, den är 20 spänn där. Den var helt okej. Flytta på dig. Nej. Ni ser. Hela tiden är man på. Så kan man ställa den här på kanten. För då kan vi göra så där. Då kan vi ta upp den. Salladen. Jag vet inte. Vi får se. Nu ska vi förbereda för en ny dag. Du. Gör vi. Da. Det där. Vad gjorde jag nu? Så gör jag.
Så välkommen hit. Ta en stol och slå er ner i soffan. Förresten i chatten, ni som tittar. Är ni färdiga med att handla julklappar? Har ni allting klart? Jag är väldigt nyfiken på det. Där. Vi hade ju där. Så nu är det ju bara en vecka kvar till jul. Det där, så. Nu hade vi bara 4 där och just det, vi måste kolla. Vad har vi på menyn? Nu har vi ju inte pommes frites. Men vi har sallad. Hade vi tomat, va? Vi såser kan vi ta och köra. Dricka tror jag att vi har. Ja, jag tror vi har alla dem. Det har vi inte. Den har vi ju. Pickles. Jag tror vi hade tomat också. Jag kommer inte ihåg. Jag har redan glömt bort. Men ska vi köra? Vi har inga spett just nu. Vi kör på det där. Hade vi tomat? Jo, det hade vi. Och sallad hade vi. Perfekt. Och vi har den där. Ja. Har vi kuppar? Det har vi. Vi har kuppar. Perfekt. Då kör vi. Och här hade vi något dricka. Lite ajar. Så. Får vi ta och grinda lite. Får vi ta och göra. Får vi ta och göra. Där, första kunden är på väg. Ska vi sätter på den där kötten där så har vi den klar. Och har men ska du inte beställa? Nu är det galet här. Du kom in. Eller fick ja. Vi har en beställning så vi tog den. Då ska du se vad du ska ha. Du ska ha kyckling. Och då kan vi ta det här gamla brödet här som vi haft över natten. Och sen ska du ha apelsinjuice. Då tar man en sån, den där. Och så tar vi en kopp. Och sen nej, vad gjorde jag nu? Nu sprack. Nej. Och sen så var det man gjorde. Är det så? Du kanske skulle... Där hade vi din mat. Skulle du inte ha något annat än det? Nej, det skulle du inte ha. Det var snäll start, tack för det. Nej, nu öppnar jag den. Det är bredvid man ska trycka. Så där. Nu du. Och sen hade vi 14. Där. Nummer 14 skulle ha kyckling också. Du får också gammalt bröd. Det där var inte... va? Jo, det var ju kyckling. Va? Nu förstår jag ingenting. Vad skulle du ha? Vad är det? Ja, nej, du ska ha sås. Du skulle ju ha sås. Eller hur? Nej, du ska inte ha sås. Jo, det skulle du ha. Hallå, välkommen. Har du precis kommit hit? Och ser ni en förvirrad gubbe som spelar spel. Hallå Alexander, välkommen. Hoppas det är bra med dig. Tumma gärna upp streamen och dela streamen. Då blir jag jätteglad. God jul förresten. Du skulle ha majonnäs eller vad 17 det är. Så. Nu skulle du ha någonting att dricka också. En läsk, det var ju enkelt. Nej men vi ställer den på golvet så länge. Vi ställer den på golvet. Så. Nu ska det vara allting. Det där. Så.
Det var lite konstigt det vart där. Jag vet inte, det var nummer 14. Då har vi nummer 9. Number 9. Nu får vi börja med nya grejer här. Du skulle ju också ha kyckling. Alla ska ha kyckling. Men du ska ha tomat. Så. Då slår vi ihop den. Där, perfekt. Jag skulle ju bara ha den. Da. 9. Number 10. Bend your knees please. Här är en som ska ha lite biff i alla fall. Så, och du ska ha citronjuice. Jag jobbar bra imorgon, sen går jag på julledighet. Ja, det låter bra, det låter skönt det. Det låter skönt det. Själv är jag ledig nu fram över julen. Men sen börjar jag jobba på juldagen. Och jobbar en vecka där. Ups. Så jag har julledighet också kan man säga. Ställer där och sen var det så. Och så där. Det där då. Vad är klockan? 18 redan och det går snabbt. Som vanligt. Det går inte att dra ner på tiden i det här spelet som vanligt. Det går bara framåt. Välkommen ni som kollar. Förutom Alexander. Gör som Alexander, skriver i chatten. Jag ser att det är fler som kollar. Bröd behöver vi. Skriv hej i chatten. Dela gärna. Eller tumma upp. Var inte blyga. Jag är snäll. Du skulle ha sån. Ost och ketchup. Det har vi. Gammal ketchup som har stått här sedan några månader. 2-3 månader. Du ska vara på den. Vad skulle du ha? En dricka? Hade vi någon sån? Det har vi. Vi har till och med dricka står framme. Ja, det känns ju trevligt att ha dricka som står framme. Det var nummer 6. Det är nummer 11. Där så. Har du slut på lavash? Men det har vi inte. Nummer 11, du ska ha det. Och majo. Så. Det var det jag skulle ha att dricka. En enkel order, tack så mycket för det. Så är det, då ska vi se och dricka vad det är. Du skulle ha en läskaburk. Den ställde vi på golvet, ja. Svenska livsmedelsverket skulle få panik. Var det här, speciellt med de priserna i alla fall. Nummer 1. $44 för en wrap liksom. Det är ganska mycket kyckling, men det hade vi ju förberett här. Som de gör på tv. De värsta tv-kockarna. Men vi hade ingen liten spaude. Ja. Nu tog jag ju det. Kan vi ställa den där? Vi kan ställa den där. Det var ju smart. Vad skulle du ha mer? Du skulle ha majo också. Och sen ska du ha juice. Jag tror det var att du skulle ha apelsinjuice, va? Ja, det ser ut som det. Det har vi. Det har vi. Och så pressar vi den. Så där. Kom igen. Just det, vi har ju inte... Joho, vad det var glad jag. Gästerna på det här stället brukar... Jaha, och där var det slut på dagen.
Men gästerna sitter ju kvar tills de får maten. Kyckling va? Ja. Så vi har ju ingen brådska. Det är bara att få det lite lugnt. Det vart ju ganska bra att vända det här ändå. Eller det är ju bara för att jag vet ju hur det funkar. Vad skulle du ha varit? Juice, ja. Det var juice. Jag har ju spelat det här för. Och vad jag sett så tror jag inte det är så många. Faktiskt. I Sverige i alla fall som spelar den här. Kommer du? Nej, det gjorde du inte. Varför kommer inte du? Så. Där. Bricka. Ge mig en bricka. Och vad hade vi där? 8. Nu får vi riktigt bauta order här. Men det klarar vi. Det klarar vi. Vi har kött. Vi har tomat. Vi har gurkis. Och vi har soda. Där. Då ska vi se. Soda var det. Gammal soda. Nu tog jag hela brickan. Jag vet inte varför jag gjorde det. Det var ju inte så smart kanske. Men. Nummer 3. Nummer 3. Va? Ja, nummer 3 ja. Sen har jag hört att de pratar om en uppdatering i detta spel. Man ska kunna ha öppet mitt i natten också. Att man har nattpass på stället också. Men det låter ju väldigt stressigt om man inte har någon hjälp i köket tycker jag. Det var nummer 3 där. Så därför. Eller därför jag vet. Jag glömde bort vad jag skulle säga där. Då kör vi kött. Kötta, bit. Gurka. $47 för den och en läsk. Ja, det kostar att ligga på topp i Istanbul. Gör det. Ja, du tar den. Trevligt att träffas. 10. Varför känns det inte som att de här ordrarna tar slut idag? Faktiskt. Fast jag vet att det inte kommer in några mer. Även för att vi tjänar pengar för vi har 1600 nu, så det är ju alltid något. Och så här kan det ju vara när man spelar en simulator, att det är grinding på hög nivå. Och du skulle ju ha kyckling då förstås. Eller är det här kyckling va? Eller skulle du ha kyckling? Ja, det skulle du ha. Men man kan faktiskt skita i ordrarna. Vet du vad vi gör? Vi skiter i den orden. Vi hade ingen kyckling där och jag tror det där var... Nej. Är det här kycklingen? Jo, nej. Det där var biffen. Ja. Så vi skiter i den och så gör vi biff istället. Vi har en biff kvar och 3 kyckling. Men. Ja. Kanske inte var så smart egentligen. Jag tror inte att vi får dåligt renommé. För då blir vi av med de där grejerna. Första som ska ha sallad på hur länge som helst. Du ska ju verkligen skämma bort det du. Och tomat på det. Jo, vad ändå du skulle ha visserligen. Och det är $54 för. Ja, varsågod. Det där. Men vi måste ju ta av den här biffen här. Och så ger vi det till, för vi hade ingen biff kvar. Nej, det är kyckling. De skiter vi i.
Och så ger vi katten. Resterna. Och så går vi och lägger oss. För då ska ju den här juldekorationerna som vi köpte funka. Var är du? Där är du. Så. Oj, är det några fler? Men... Nu står det ju mat. 8 står ju kvar. Varför blir det kvar? Jag har inte för mig att den var fel. Och du har fortfarande en bricka rakt i nyllet. Ja, den här kommer ju... Vi kan ju spara den och den sparas ju. Det gör det ju, men... Hallå. Ska jag försöka pressa in den här i kylen igen då? Hallå, kom igen. Där, så. Ja, den kan stå öppen. Men de här grejerna måste vi alla ställa in i kylen, tror jag. Precis. Det är kylvara. Annars förstörs det över natten. Och så har vi ingenting kvar. Och förlorar massa pengar på det. Och sen hade vi sallad under bänken. Jäkla dåligt ställe att ställa det på det egentligen. Men... Ja, det är enkelt att placera sakerna. Så. Det var det, drickan. Ja, vi kan stänga den där också. Sen har vi kött. Så. Där. Jag hade för mig att jag ställde dig där. Så. Just, man kan ju springa i det här spelet. Jag är hela tiden på chattfönstret där, så ursäkta om det är någon som reagerar på det. Och välkommen hit. Och nu är det några nya. Hade jag någonting med mat där? Nej, det hade jag inte. Så allting som förstörs intaget, det där är skräp. Nu kastar vi. Nej, det gick vi in här. En sak man kan göra i det här spelet, det är ju att man kan... Nu ska vi se om jag hittar den knappen. Nu kommer jag inte ihåg. Var det T? Kontrollen är lika dåliga. Kolla på det här, gott folk. Det här är... Man kan dansa. Man kan twerka. Välkommen in, om ni såg någonting roligt just nu så var det bara jag som viftade på rumpan. Så nu ska jag gå och lägga mig. Även fast vi har gäster kvar här så ska jag faktiskt gå och lägga mig i fåtöljen. Så vi gör det. Idag tjänar vi pengar i alla fall. 368. Perfekt. Och vi sket ju de sista åren där. Kanske har varit lite arga. Jag vet inte. Men nu ska vi i alla fall ha juldekorationerna. Som vi köpte. Stoppade vet jag inte hur man gör än faktiskt. Titta. Titta, du har fortfarande en bricka i luften. Titta va? Nu är det jul. Har vi jul på toaletten också? Här har vi han sitter där. Han är ju jul, det såg vi ju tidigare. Dekorerat här ute också, ja, det är det. Plus 3 nu, det var en hund. Wow. Är inte det en julsång va? Eller vad säger ni i chatten? Eller vad säger ni? Ja, det är vi 200. Ja, det visste jag faktiskt inte. Jonas Rapper. Ja, det vart lite julgrejer där. Då var det ju där med granen där. Vi har ju bara 1595. Men... Vad var det någonstans? På customization var det förstås.
Eller nej, level 3, den kostade, förlåt. Jag tror den kostade 1000 spänn, men det gjorde den ju inte. Den har vi råd med. Vi köper den. Vi köper den största granen. Har vi den nu? Eller måste vi vänta tills imorgon? Vi går ut och kollar. Nej, titta. Vi har granen. Vi har den största granen. Och den här ska man kunna klä på något sätt, eller? Det var någon tävling. Man kunde dela en bild på granen. I spelets Discord. Men... Ja. Det var ju lite spännande att göra det. Det var ju dans och grejer. Ja. Nej, jag vet inte riktigt. I don't know. Men vi har en gran i alla fall. Vi har en granne. Du. Och vi har ju ganska mycket pengar. Ska vi kolla om det finns några flera uppdateringar? Och vi är bara level 9 också. Det finns ju... Det finns ju... Mera customization här. Vi hade den. Sen har vi ju där. Den kostar ju 500 visserligen. Kanske var lite mycket och 650. Ja. Vi kan ju byta ut köksgolvet. Det var inte så farligt. Eller köksväggarna. Men det är ju inte lika roligt. Ja, vi har ju den också. So why not? Nej, vi får nog helt enkelt ta... Och köra lite. Och tjäna mera pengar. Vi tjänar ju ganska bra med pengar för... Alla de här är ju ganska dyra. Men frågan är ju... Eller det är inte frågan. Vi tjänar väl mer pengar om vi har fler ingredienser. Men det är ju det. Att det känns ju lite stressigt. Om vi har jättemånga saker som alla kunder ska ha. Och då går det ju lite saktare. Men hej! Nej, jag är inte någon sprinter. Är jag inte. Jag är en gubbe som spelar datorspel. De var igång där. Vi behöver ju sallad för det har vi gjort. Frågan är om vi ska lägga till pommes frites idag på menyn. Eller om vi ska lägga till spett. Vad hade det? Va? Där är bordet. Helt förvirrad som vanligt. Du. Är det någon i chatten som har spelat det här spelet? Eller? Skriv. Jag vill gärna veta. Nu har vi... Kan vi ställa... Vi kan ju göra så här kanske. Jag ställer den på kanten där. Nu ska vi jola lite här. För den, vi tar den. Nu var jag inne på den chatten igen där. Så. Nej, jag är bara inne på den hela tiden. Så. Jag tänkte inte på att man kanske kan ställa de här så här. Det har jag inte tänkt på förut. Men jag har lärt mig någonting nytt i detta spelet. Och då är det här ändå... Jag vet inte om det stream i ordning det här är faktiskt. Och så hade vi salladen då. Vad ska vi ställa den då? Den kan vi ställa här. Och så har vi kött här. Det här blir ju perfekt. Nej. Att inte ha tänkt på det förut. Eller jag inte har tänkt på det förut. Eller jag vet inte om det blir enklare, men...
Vi får se helt enkelt. Så. Ner med kebaben. Då ska vi öppna. Den var slut där. Aj då. Det var ju inte så bra. Fast vi behöver ju inte köra alla gäster. Jag tror inte någon blir förbannad här. Fast det är förstås 8 kunder. Det kanske är ganska lagom att köra 8 gäster idag. Eller vad säger ni? Det kan ju vara lagom. Där har vi det. Då vet vi. Då har vi de grejerna där. Här var katten. Hej. Miau. Men nu har vi kört den där medicinen. Så nu kör vi den. Så kör vi den gamla hela musiken som man bara kunde ha från början. Ett tag. Vi skulle öppna. Just det, vi hade ju det här online order också. Men det är grejen är att vi måste få in. Vi måste få in lite cash. Måste vi få. Får vi inte in det då kan vi ju inte levla upp. Men det går segt att levla upp. Så jättegärna tips om ni vet hur man ska levla upp. Då får ni jättegärna ge tips på det. Jag har inte en aning. Eller jag vet ju hur man ska göra. Men man ska grinda sådär. Men det går ju. Det går sakta. Då har vi nummer 6. Och du ska ha en jäkla massa. Nej, det skulle vara lite kyckling. Lite sån där. Jag kommer inte ihåg. Ost eller vad är det? Där har vi den. Så, och sen var det dricka. Det fixar vi. Ja, jag fixar. Den hade vi inte kvar på golvet. Jag vill bara ha en. Jag tar ut hela drickan. Hela tiden. Jag säger det. Kontrollen är inte roliga. Så. Och sen hade vi nummer 7. 7. 7, 7, 7, 3, 3, 4, 4. Och så sallad. Och så har vi sån ost. Det är bara jag som hör konstiga röster. Musiken. Den låter helt skumt. Jag hörde någon just nu bara så här. Jag vet inte om ni hörde det. De har lagt till lite sång i musiken. Det är det jag hör. Jag var nästan lite rädd där att nu har jag blivit schizofren på riktigt alltså. Men jag hör nu att det är körer. Det var det ju faktiskt inte förut. Och du ska ha juice. Ja, det är bra att vi har det där. Men vi behöver själva juicen också. Press. Så där. Nej, jag vill inte ha. Och hur ställer vi ifrån oss den här nu då? Så. Tack. Kan ju inte dela ut en hel juicepress till gästen här. Vad vill han med min? 11. 10. Så det är stressigt på wrapper som vanligt. Är det då har vi det. Lite tomater. Lite gurkis fast den gurkan ser inte ut så där. Och så hade vi majo. Men visst är det gott med såna här wraps. Det är ju inte dumt. Så där. Thank you. Är det tyst på musiken? Kan det bli tyst på musiken också? Det hade ingen aning om. Då har vi. Oj, här var det stororder. Det här kommer bringa in bra med pengar. Och där har vi den. Tomat. Sallad. Nu kommer musiken. Jag tänkte väl. Nej. Det måste vi ju ha. Vi kan ju inte sitta här utan musik. Så.
Det kan vi inte göra. Vad vill du ha mer? Läsk. Läsk från golvet. Nej, var är brickan? Där. Ni ser, det kommer ju in order hela tiden där. Vi borde... Om det bästa vore att sparka. Nu har vi ju inget kött kvar där borta. Det var ju lite... Det köpte vi aldrig. Vi får se om vi gör det. Annars kör vi bara på den. Tackar pengar för det. Där. Köp. Och så där. Ni är tysta ikväll i chatten. Men jag förstår det. Nu tog jag den igen. Ibland är man det. Ibland vill man inte prata, man vill bara titta på någonting. Och det är helt okej det också. Det är det. Det är helt okej att bara tumma upp streamen. Och luta sig tillbaka och titta. Den skulle ha kött, men du, där har vi kyckling. Jag har inte så mycket kyckling kvar heller för den delen. Klockan är 19. Vi stänger tidigt idag. Det blir stängningsdags tidigt. Vi går hem tidigare. De gästerna kommer ju sitta där. Juice nummer 3. Va? Vad är nummer 3? Ja, då skulle du ha lime. Nu har vi inte så mycket koppar heller. Eller med drink. Vi börjar få lite dåligt på lagret. Börjar vi få. Då tar vi den där. Så där. Tack för dig. Hade vi någon mer vi kan ta? Det var nummer 3. 2:an kan vi ta. Vi har ju kyckling kvar. Kyckling. Skulle du ha sallad och kyckling? Ja. Och sen ska du ha juice. Och vi har ju ingen... vi har ju inga koppar. Vi har inga koppar. Och då tänkte jag vara lite smart här. Att vi köper... till... Vi kommer att behöva bröd. Vi kommer behöva det. Och koppar såg ni det någonstans. Det har jag säkert gått förbi. 3-4 gånger vid det här taget nu. Där kan vi köpa Christmas Mystery Books. Det måste vi göra, det gör vi. Vi köper den. Men var har vi koppar då? Där har vi drink cups. Tack. Och det viktigaste nu var ju kopparna. Så vi kan servera. Så får vi kolla på de här grejerna. Var är mina koppar? Där. Men jag vill ha alla. Jag gillar verkligen hur spelmotorn är uppbyggd den här fortfarande. Alltså. Det funkar ju perfekt. Nu kunde vi inte ställa dem där. Och ställa dem där. Nej. Ja, dagen är slut. Jag vet. Nu går det bra. Men vi kommer framåt. Vi kommer framåt. Huvudsaken är ju att vi spelar och har det lite roligt. Då blir det där, för vi har inget kött kvar. Nej, vi har inte något kvar. Men vi har massor av gäster kvar har vi. Men det, vet ni vad? Det struntar vi i. Vi stänger. Eftersom vi spelar på enklaste modet så ska det inte vara några problem. Jag vet inte om det hade varit några problem i normalläge heller. Så det.
Nej. Amen, hallå. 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 Vart tog resten vägen nu då? Hade vi inte några fler sådana? Det hade vi inte. Läsken, den behöver ju nästan ställas in. Där. Perfekt. Och köttet hade vi inget kvar. Fast det har vi ju där ute förstås. Men en sak vi måste kolla på. Det är ju den här mystery julboxen. De andra grejerna. Ja, vi har ju Tolomba grejer hade vi. Det har vi inte kollat in heller. Men den här. Julklappen. Eller vad det nu är. Vi går in lite kyligt här ute. Där. Då är ju frågan om vi ska ta och kolla på den då. Så där. Det är ju lite spännande. Jag har fått en mystery box. Så. Har du något mer där? Alla varsel, den klarar sig ju. Att vi tar den också. Och lägger den på hyllan där. Då är det ju frågan, hur gör vi med den här då? Ställer vi bara den så? Okej. Den kan man spara då eller? Ja. Okej. Öppnar man med E. Troligtvis är det så. Det är det. Oh yes. Vi fick hållare för pommes frites. Va? Vilken julklapp. Har inte ni i chatten alltid önskat? Ni som tittar alltid önskar er. Hållare för pommes frites. Ja, det har vi ju sen tidigare. Det är väldigt dålig ordning på dem. Kan vi sätta dem i ton här? Nej. Det kan vi inte. Ja. Vi kan ha 10, okej. Ja, det var ju inte så mycket att hänga i julgranen precis. Tycker jag. Vad var det för överraskning med den liksom? Har vi något mer skräp vi kan kasta någonstans? Jag är ju expert på att låta... Vi har en tom sån där. Gurkburk. Så... Ja, vi får väl gå och lägga oss då. Nu tjänar vi inga pengar idag. Och det var väl för att vi hade några gäster kvar där. Va? Har ni några tips? Så skriv. Och välkommen in om ni precis har kommit in och jag är trött på att den där står där. Men grejen är väl det att vi helt enkelt får grinda. Det är väl det som är grejen. Vi får laga massa kebab. Men om vi skulle ta... Jag skulle hämta den andra. Om vi skulle ta och sparka henne i kassan. Och så tar vi emot ordrarna själv. Då blir det ju inte så många ordrar. Då bestämmer ju vi takten själv. Det kanske vore en idé. Jag vet inte, eller vad tror ni? Det var färdig. Då tar vi det. Kyckling va? Ja, det var det. Så vi förbereder maten här. Och sen tar vi och sparkar hon i kassan. Och så kör vi en omgång utan henne. Så. Vi har ju massa grejer här. Nu ska vi... Måste vi linea upp de här varje... Fast nu linear jag upp dem lite olika kanske. Ups, ja. Jag backar vi för långt. Vänta, vi skulle ju... Ja, vi ska ta hela lådan. Kan vi inte ställa den där emellan? Eller är det bara för att jag... Nej, det kunde vi. Så, perfekt. För nu har vi lärt oss hur vi linar upp detta. Nu kan vi få ordning på grejerna.
Den kan stå så i luften, va? Du. Så, ja det. Den där konstiga osten. Det kanske inte var så bra, men vi har ju. Vi lägger den där istället. Och så behöver vi. Har vi inte tagit någon? Men hade jag inte satt igång den? Eller, nej. Det var den vi hade, okej. Så. Det hade vi redan gjort. Så. Nu ökar vi takten. Vi har inte börjat använda mer ingredienser. Ja, det ser ju normalt ut. Men vi sparkar. Vi sparkar kassörskan. Är det så? Nej, då byter man namn på henne. Hur var man... Det kan man sparka dem överhuvudtaget. Eller? Eller var det så? Där ändrar man i namnet. Jag har för mig att... Ja, där. Den är ju där. Så. Nu sparkar vi henne. Vi kan inte återanställa henne igen alltså. Eller kanske man kan göra en annan dag. Eller? Ja, vi får se. Om vi skulle vilja göra det. Så nu är vi... Vi har de som tar disken. Vi har de som delar ut. Men vi själva får ta emot order. Ja, vi tar lite annan musik. Dansa lite. Men vi väntar. Kommer första kund. Ja, jag dansar bara lite. Så, vad vill du ha? Okej, den tar vi. Nummer 6 där. Gurkis. Tomatis. Sallids. Nej, jag tror det bara var det. Jag tror det var det. Kom igen. Och så skulle du ha läsk. Och den kommer väl hamna på golvet som vanligt. Nej, nu tog vi en burk. Vi kunde inte göra den första gången vi körde. Så. Ja, vi tar dig. Nummer 2. Satte du dig. Det kommer ju in kunder, det gör det, men det är inte så många ordrar som ligger och väntar på menyn. Där har vi osten. Vi borde ha samma ordning på alla ingredienser så man bara kan plocka i sömnen. Kanske är det bästa. Välkommen hit förresten, några nya. Nej, du ska ha läsk. Du ska ju ha en läsk. Så man gärna upp streamen. Dela streamen. Prenumerera. Då blir jag jätteglad. Då blir jag så. Nu har vi de två kan vi ta på en gång faktiskt. För de var ganska enkla. Nummer 7. De två ska ha samma. Så vi tar grejer. Fick vi dricks? Jag tror vi fick något dricks när det låter sådär. Och den andra, nummer 5. Vill jag ha samma? Eller hur? Du skulle ha kyckling. Ja. Och juice ska ni båda ha. Och det har vi. Men herregud. Nu irriterar mig. Nej. Det gick ju visst.
Där har vi. Så. Men jag tycker inte det känns lika stressigt nu. Faktiskt. Förutom att jag trycker på fel grejer hela tiden. Förbannat. Du ska ha det. Du ska ha likadant. Vi tar en liten kuppis. Bara för att du står i vägen. Försvinn. Jag vet inte varför. Jag ställde den där heller. Minne som en guldfisk har jag. Så där. Nu har vi juice. Till dig. Vänta. Ja, det var bara det. Jag kommer igen nu. Så. Nu är de här ju båda två här. Färdiga. Det kanske tar ett tag innan han tar båda två. Jag vet inte. Oh my god. Ska vi ta dig? Vi tar dig. Nu börjar det bli lite stressigt här idag tycker jag. Vad är klockan? 17:28. Och du ska ha kyckling. Alla ska ha kyckling. Du. Vi får öka takten lite tror jag. Så. Och du ska få en liten soda. Så lägger vi ut så där så kommer vi ihåg det. Det är det där man ska springa runt där också. Det tar vi. Men då kan vi ta dem i ordning i alla fall. Utan att vi har 20 order på skärmen. Gurka hade vi redan tagit, ja? Okej. Så. Nej, tomat hade vi tagit. Gurka skulle vi ta. Ja, då kör vi. Perfekt. Och så ska det vara juice. Det fixar vi. Så. Ja, och det var ju nummer 10. Så. Det där. Tar vi nästa order. Vad säger ni? Ni som tittar. Verkar här vara ett bra system. Eller är det lika stressigt som vanligt? Om ni har spelat där och känner till det. Då ska vi se. Vad hade du där då? Så. Du. Den var ju enkel. Nej, det var den inte. Eller jag hade på att säga det. Det där. Vi kommer framåt. Vi har en jäkla kö. Men kunder sitter inte ner och väntar i alla fall. Nu var det kyckling visserligen. Men det hade vi. Det hade vi faktiskt förberett. Va? Det är ju perfekt. Nu behöver jag en köttabricka. Och en köttabricka. De brukar väl ligga där men jag har dragit ut dem överallt i hela restaurangen. Så. Nej, inte ta dig. Kan vi? Nej. Jag antar... Hela brickan. Där. Så, lägg still. Nu. Nej, jag skulle ha kyckling. Så. Sallad. Nu bara salladen till slut också. Men då finns det att man kan köpa färdigskuren sallad. Så man slipper stå och förbereda det. Dock är ju den lite dyrare.
än det vanliga. Och där är dagen slut. Nej, det gick inte så mycket snabbare ändå. Men nu går de hem, va? Nej, de står kvar. De står ju kvar, ja. De står alltså kvar, även fast man själv tar emot kunderna. Vi har ingen sallad kvar. Då... Vi skiter i den ordern då. Vi tar en annan order. Det är onödigt. Den där kan vi ju ta. Gurka har vi. Vi tar... gurka. Tomat har vi massvis av. Nej. Så. Perfekt. Läsk. En siffra, det ska vara 2:an. Nästan alla ordrar blir gjorda idag då. Jag vet inte, vad har vi kvar? Vi har mycket kyckling. Så vi kan... Woho! Jag vill inte ha dig. Jag vill inte ha den orden. Vi tar den ändå, men jag vill inte ha den. Jag vill inte ha dig heller. Dig vill jag ha. Ja, det verkar ju vara som att det är som vanligt i detta spelet. Att spelmotorn är densamma. Så där. Så. Och du hade nummer 12 där. Så. Jag vet inte om vi hade ingen mer sån. Eller hade vi? Vi hade inte gjort något mer sånt. Nej, vi hade inte gjort det. Jag tror inte vi hade gjort det. Jag vill inte ha dig. Jag vill inte ha dig. Jag vill inte ha dig. Nej. Det hade ju varit kul om man kunde ha sett alla ordrarna innan. Men det kan man inte. Det kan man inte. Du. Det där. Kött. Perfekt. Så det spelar ingen roll om man har en som står i kassan eller inte. Det tar en tid, det tar ändå, och man kan ju inte ändra tiden. Så, ja. Det är som det är med det. Och så var det sagt. Var det? Vi får avsluta en dag. Vi tjänar inte jättemycket. 1400. Katten, eller hunden kan ju få den här gången. Det var katten som fick förra gången. Nej, han har ju mat. Ja, jag gav honom. Och du har fortfarande en bricka i pannan och ni sitter här och väntar. Eran mat som den inte kommer få. Tyvärr kommer ni inte få det. Jag tror det här är det bästa sättet. Att få så lite svinn som möjligt. Allting som behöver in är inne. Så hade jag... Vi går kvartar. Vi tjänar ändå 361. Och vi hade 10 order. Och vi har ju inte tagit några lån eller någonting. Men det är nästan så att snart får vi ta lån. Nu tänker jag mig att vi köper in sallad behöver vi. Den kostar 40. Bara 10 mer visserligen. Vi köper in en sån. Får vi... Vi köper in pommes frites. Nu behöver vi frying oil till det. Take out package. Det är väl till den här online-ordern. Den har vi ju inte, men vi har inte råd att köpa den just nu. Vi kan börja med falafel. Kan vi köra? Cheddar cheese.
Är det någonting mer av de här nya sakerna här nu? Ketchup container. Mystery box, den var ju... Det där har vi inte. Sen vet jag att ajar har vi väldigt dåligt av. Och så är det bäst att köpa en sån där också. Då börjar vi med att kolla på menyn här nu. Vad vi köpte vi kan lägga till. Och då hade vi de där. Det är de vi hade, det är falafeln va, eller hur? Jag tror det är falafel. Nej, vi hade ju sallad. Pommes frites la vi ju till. Så har vi. Dricka, den hade vi tagit bort, men den har vi nu. Vi hade ju såna, så vi kan köra side order. Då har vi allt utom... Vad är den där? Är det någonting vi har? Men osten, den har vi väl? Jag tror det i alla fall. Ja, vi kör så. Då behöver vi en vagn. Då får vi ta in de här grejerna. Sätta på pommes fritesen. Så att vi får in lite pengar. Hur går det här? Det går så där. Jag vill lägga den där bara så där. Kan jag lägga den där? Kan jag lägga den där? Nej. Kan vi inte lägga dem på varandra? Måste jag springa in med den där? Där kan vi lägga på förrådet eller? Den där för vi behöver ju ha våran frying oil. Det är en sak vi ska kolla. Om de har lagt till det nu. För förut de var tvungna att skaffa en ny frying oil varje dag. Och så är det inte på restaurang. Jag vet, jag jobbar på restaurang. Eller på hotell. Men de har ju restaurang så jag vet. Man tömmer inte de här varje dag på restaurang. Nästan varje dag visserligen. Det gör vi. Vad händer nu? Så. Det var ju smart. Vi måste sätta på köttet. Köttet måste vi ta. Men herregud vad jag är på den hela tiden. Man undrar vad så klickar jag på chatten. Jag streamar bara med en skärm. Ja. Spännande. Nu kan vi ta på fritten. Och så har vi den där. Och då måste vi stå och kolla här. För annars bränns de. Så in i Norden. Det har jag gjort några gånger. Är de färdiga? Nej, de var inte riktigt färdiga. Nu! Jag tror de var färdiga nu. Nej, vi ska ha dem här på en liten tray. Så. Och så har vi det här någonstans. Jag vet inte. Här borde ju praktiskt att ha den. Vi kanske ska ha den där. Vi tar den där. Så. Vad hade vi där? Tulumba Bux. Vad är det? Har vi någon container någonstans som är ledig? Va? Där. Här har vi. Det här är en av de här nya sakerna. Jag vet inte riktigt vad det är. Nej. Kan vi inte lägga dem där? Eller? Nej. Vad är detta? Är någon i chatten som vet vad detta är? Vi ställer den där. Så får vi se om vi säljer någonting av det där. Frozen falafel. Det borde man i alla fall kunna lägga på en sån. Nähä. Hur tår? Vänta här nu. Falafel. Det tar man väl och kör i fritösen va?
Ni hör vad jag är bevandrad i matlagning. Det gör man. Okej. Okej. Och sen tar man ut och lägger det på en bricka. Nu har vi väldigt lite pengar. 955 har vi. Ja, nu brände vi de här nästan ändå. Och så, perfekt. Du kan ju stå där. Vi har kött. Måste vi ha innan vi öppnar. Så. Där. Och sen hade vi här. Men det är ju lite, det finns ju olika arbetsstationer här i köket. Men ändå så har man inte någon mer. Och det går väldigt sakta nu. Vi har ju inte levlat upp alls. Och det kanske har att göra att vi inte har. Varför kan jag inte ta. Vad? Aha. Vi hade mat på förstås. Det kanske är att vi är lite snåla. Med maten. Ajan. Men den ska in där. Men vi ställer den där nere så länge. Nej. Hela. Det är bättre att ställa in dem så här. För då kan vi ställa ut dem direkt. På det sättet som vi vill ha dem. Kom igen. Nej. Hallå. Nu tror jag det kommer bli ett stressigt arbetspass. Dels att vi inte har någon i kassan. Ja, nu hade vi falafel där också. Ska vi göra så här? Vi har falafel. Vi har falafel och pommes frites bredvid varandra. Och så har vi våra vanliga. Sådär. Nu har vi allting. Då öppnar vi. Kan vi inte tvärka här? Så tvärkar vi lite. Medan vi väntar på våra första gäster för dagen. Yeah. Här kommer den. Du vill ha en kebab. Herregud vad blek du var. Oj. Ja, du vill ha falafel till och med. Det blir spännande. Min första falafel i spelet jag säljer. Det har jag ingen koll på alls. Jag tror det ska vara sån ost. Eller hur? Jag vet inte om det är det. Vi får se. Alla, det var ju tur att vi köpte det. Och så ska det vara det. Och pommes frites. Vill du ha någon side order? Ja, du ska juice. Juice. Och du har nummer 7. Vad skulle du ha för juice då? Apelsinjuice. Ja. Men. Snälla främmande. Okej, ska vi ha där. Kopp. Köp. Så. Får vi se. Vi borde ju tjäna mer pengar nu. Och levla upp mer. Du vill ha så mycket. Alla vill ha falafel nu bara för att vi har falafel. Det är det som är lite löms med detta spel. Alla vill ha de grejerna vi har minst av. Typ. Men vi kan väl kanske köpa in falafel igen och göra visserligen. Så.
Och du ska ha en sån här Tolumba. Tror jag, eller hur? Nummer 1. Eller hur? Ja. För annars får de fel mat. Du ska ha Tolumba och pommes frites. Nu är jag där igen på chatt. Nej. Varför vill jag vill inte ha skärbräda i handen. Så. Jag vill ha en sån i handen. Det går bra. Det går så bra. Det går så bra just nu. Så. Och sen ska du ha en sån här. Var ställde vi? Vi ställde dem på någon hylla, va? Där. Jag tror det är så. Och där borta var brickan. Det där då. Den första Tolumba sålde också. Ja. Ja. Och du falafel också. Ja, än så länge så har vi falafel. Och där försvann osten också, det är klart. Yeah. Tack för det, Andrexen, du. Trevligt att ni uppskattar maten. Sallad. Ketchup. Och det var ju order 13, men det ska vara någonting mer. Tyckte jag det var. Du ska ha Tolumba. Det är det här jag menar. Ja, det blir lite stressigt att hinna med att göra alla ordrar. Men 76. Vi tjänar ju mer, det gör vi faktiskt. Det gör vi. Ju mer ingredienser vi har. Och du ska ha falafel. Varför är jag inte förvånad? Falafeln kommer ju ta slut. Men lite så man inte kan välja vad man ska äta. Vi kan ju välja vad vi säljer. Men vi kan väl inte göra det. Vi har ingen ost. Vi har ingen ost, nej. Vi har ingen ost bara någonstans. Nej, det hade vi inte i kylskåpet och ingen här. Nej. Vänta. Men hade vi inte ost förresten? Stod på bänken här. Nej, det är den där ost. Det är ju den där. Vad det nu heter. Så vi måste köpa ost. Måste vi göra. Ost. Soft cheese package. Ja. Är det den vi ska köpa? Ja. Precis. Har vi några pengar kvar? Ja, det har vi. Jag vet knappt vad vi har för någonting. Katten, du ligger och sover. Det har du så bra, du. Just det, den här måste man ju riva också. Eller köpte inte jag. Nu köpte jag den här som man måste riva. Men. Väldigt praktiskt att ha själva alla de här. Vi ställer den på golvet för vi kommer inte åt. Vi kommer inte åt. Det var bara 4 stycken. Ja just det, då hade vi en annan där. Så. Bort med dig. Så. Då är vi på banan igen. Även om det tog lite tid. Men det är ingen som blir arg. Vi har ju bara en order just nu. Men skulle jag inte ha mer? Nej, jo, det skulle du ha. Du skulle ha pommes. Och du skulle ha juice. Jag säger återigen, det hade varit kul om man kunde anställa någon i köket.
För då är det någon annan som får hålla på och laga maten. Så kan jag stå i kassan till exempel. Eller ha ut brickor eller vad som helst. Nu är det någon som vill ha kyckling i alla fall. Tack så mycket. Den första utan falafel ikväll. Du. Så vi kör vidare där. Vad bra, vi köpte den. Du ska ha sån också. Ja, det var det. Jag tyckte jag såg att du skulle ha en liten aj. Ja, du skulle ha en aj. Ja, det är dagen slut. Går inte så mycket snabbare, men vi får ju i alla fall högre pengar. Och mer poäng då. Yeah. Vad sa han? Daddy like it. Det där lät lite väl snuskigt faktiskt. Gjorde det faktiskt. Vad ska du ha? Du ska ha mat, sallad. Nej. Du vill gärna ha det på. Och inte bredvid tar din wrap. Du. Kanske inte blir så mycket svinn idag ändå. Kanske är så här bra att ha olika ingredienser och olika rätter. Det är det som är grejen. Det är det. Då kanske vi inte vill bli av med så mycket grejer. Så det... Har vi någonting kvar? Ja, vi har ju en massa kött, det har vi. Ja, kyckling. Det hade vi. Eller hur? Ja, det hade vi. Tomat. Sallad. Det var en enkel. Vi hade inte ens tagit fram en bricka till dig. Nej. Det är din order. Jag vet att jag har kö där, men vi behöver juice. Lemonjuice. Citronjuice. Jag tycker inte citronjuice är gott faktiskt. Vad tycker ni i chatten? Är det gott? Skriv om ni älskar citronjuice. Om inte annat, tumma upp streamen. Då blir jag jätteglad. Så var det. Det var det du skulle ha. Ja, vi ser här, det verkar ju. Vi har en kö ut på gatan. Hade vi någon falafel kvar? Ja, någon falafel har vi. Oops, nu vart det. Där. Vi kanske blir av med alla grejer. Det var den sista falafeln, då vet vi det. Då har vi den. Så. Jag sa att du skulle ju gå ut med den där. Varför gjorde du inte det? Är du trög? Vad ska jag säga för det? Okej. Vi hade ju glömt. Skulle du ha på fritt i den? Ja, det skulle du. Vad skulle du mer ha? Gurka hade vi lagt i det, va? Nej, det hade vi inte heller. Nu är jag förvirrad. Har jag missat någonting i orden här? Eller? Var det allt? Man skulle inte ha sallad. Vad ska du ha? Ketchup. Men vad är det du saknar? Jaha. Den var inte färdig. Vad var det jag saknade? Ja. Kyckling. Det har vi. Vart ju hon lite missnöjd där. Vi överlever. Har inte mycket gurkis kvar heller. Har inte mycket, inget där.
Jag tror att detta, trots att vi har en jäkla kö, det är sista ordern. Klockan är ju ändå... Restaurangen är ju stängd. Är den ju. Det där. Ja. Men jag vet ju inte. Han vill ha kött, va? Men jag vet inte. Jag ser inte. Nej, falafel. Vi har ju inte det. Vi gör så här. Han vill ha falafel. Han vill ha den, kan vi ta. Tror i alla fall. Men nu kunde vi det. Nu förstör någonting här. Vi har ju ja, vi har ost, det har vi ju. Det är ju bara att göra ost. Det är ju bara att dra in lite ost. Hade han fått då kött ut? Det hade han inte. Så. Och gurka. Det hade vi ingen heller. Var det den order vi hade? Vi har inte en gurka. Inte en enda gurka i hela huset. Ja. Då får vi handla då. Gurkisar. Inte pickle jar. Jag vill ha färdig. Färdigslicead. Där. Så. Nej, det blir inte mindre stressande i Wrap House. Det blir på samma nivå. Det blir inte enklare. Perfekt. Jag tror det i alla fall. Och det var nummer 15. Vad skulle du ha? Citronjuice. Nej! Nej, vad fan. Jag glömde. Ja, vi failade den. Ja. Det verkar som att vi failar alla. Men vi failade några ordrar här. Det gjorde vi. Så vi får ta och spara där. Kyckling, tomat. Det har vi ju. Det har vi ju faktiskt. Nu kan vi ju bli av med det. Kyckling, tomat, ost. Så. Och du hade nummer 13. Då har vi allting klart utom en sidopommes frites. Och som vanligt när vi har det, då går det inte åt så många. Vad är du då? Sista kunden. Vi har tomat, va? Vi hade tomat, va? Vi springer och kollar. Det har vi. Vi kan ta dig. Så, varsågod. Vi har ju massa sån här kött, fast det kan vi ge katten och hunden. Fast det är bara en som får mat. Tydligen nu. Pommes. Sen ska du ha gurka. Det köpte vi ju. Lite snabbt. Bra, den har vi massvis. Och sen hade vi här.
Där. Så, och vi hade nummer 8 på dig. Och sen skulle du ha... Det är bara juicen kvar, va? Det är pommes frites. Perfekt. Perfekt. Och sen hade du juice. Det var inte... Varför har jag så mycket citroner för? Det här blir ju perfekt. Så kan du ta den där. Så får vi bara plocka ihop. För annars blir vi ju av med grejerna. Nu ska vi se där. Häck. Så. Jag ska in i kylen. Och sen hade vi köpt ny där. Vi ställer den där. Sen var det... Vi hade brickor på golvet. Vi har väldigt stökigt överallt. Har vi. Men där kommer jag inte ihåg om vi behövde ställa in. Jag kommer inte ihåg. Men de här behöver vi ju ställa in. Behöver jag. Och du står bara i vägen. Gör du så? Nej, så. Jag vill inte ha, jag vill ha hela brickan. Bra musik i alla fall, det är en uppdatering. Så. Hade vi inte något mer, den var slut. Men frågan var ju med den här... Får den vara i kylen? Jag vet inte. Behöver den vara i kylen eller? Jag vet inte, vad tror ni? Jag kommer inte ihåg. Vad är det igen? Kom igen. Så där. Och där hade vi ju massa brickor på golvet. Där har vi en vagns Tolumban då. Hur den var i kylen? Eller? De behöver ju inte vara i kylen. Ni behöver inte vara i kylen. Jag vet att vi har order där som... Och vi hade en kvar där. Vänta, jag kan ta... Vi kan ju spara här. Den kan vi spara Tolomban. Vet du? Jo. Vi kanske kan spara den. Jag vet inte. De där blir ju som de där kan vi ju spara. Det är ju inga problem. Varför kan jag inte ställa in den i kylen bara? Så. Ja, det är så himla svårt att begära. Va? Och det var alla grejer. Va? Alla dåliga order, va? Nej, vi har en till här borta. Har du fortfarande en bricka? Ja, det har du. Du har en bricka där. Vi ställer dig där så länge. Den där kan vi inte spara. Den där kan vi ju spara. Ja, ja. Vi går och lägger oss. 105 spänn. Det går inte jättebra.
Vad hade vi? 1386. Kan vi köpa några av de här uppgraderingarna? Vi har köpt julgrejerna som vi pratade om. Vi firar ju jul. Vi kan köpa kök och golv. Men det säger ju inte så mycket. Det gör ju inte att det går snabbare. Tror jag inte i alla fall. Upgrades. Då hade vi... Ja, där har vi... Online order. Det är någonting annat som kommer soon. Men den där har stått coming soon jättelänge. Men jag tycker vi köper den där faktiskt. Online order. Även om vi ska ta och börja runda av. Ska vi göra. Om vi inte känner till det så brukar jag streama i 2 timmar. Och det har vi snart gjort. För jag ska... Precis, för ni ser här. Nu är det en lucka här. Och så kommer det en här. Och så måste vi ha så här takeaway baggar måste vi väl ha. Så kommer han här. På den här säkert. Eller någon annan. Och så kör de ut det där. Kan det vara så att vi måste anställa någon för att göra det här? Vi har ingenting där. Frågan är ju... Ska vi anställa tillbaka henne? Jag vet inte om man kan det. Jo, det kunde vi. Vi gör det. För det vart ju inte mindre stressigt. Nej. Det verkar inte som att vi behöver anställa någon för att köra ut grejerna. Att det gör dem automatiskt. Det är också lustigt. Vi behöver anställa någon för att plocka disken. Vi behöver anställa någon för att servera. Kan vi göra. Men vi kan inte anställa någon för att köra ut grejerna. Det görs automatiskt. Jaja. Jag tänker så här på slutet. Vi ska sluta snart. Att vi tar och kollar. Här är granen här. Vi kan nog inte dekorera den mer än sådär. Men vi kollar runt om det är någonting mer nytt. Förutom att det är massa snö. Och vi har ju fyrverkerier. Det måste ju vara till nyår då. Eller att vi kan skjuta iväg dem. Vi tar en runda runt området här. Kan vi gå ut i vattnet? Nej, kan vi inte. Kan vi gå här? Nej, kan vi inte. Kan vi gå in här då? Nej. Ingenting nytt har kommit där på det området. Kan vi kasta snöbollar då? Det kan vi! Vi kan kasta snöbollar. Vi kan ju kasta snöbollar. Vad kul. Ska vi träffa dig? Nej. Vi kan gå in i det, men vi kan inte kasta snöboll på dig. Det var ju lite konstigt. Jag tror de där bara respawnar. Det hade ju här också. Kan vi... Nej, vi kan inte göra någonting. Kan vi kasta på gäster? Men vi har ju en ny dag nu. Vi kan kasta snöbollar här inne. Det var ju lite rolig grej att vi inte upptäckte det. Kan vi kasta på dig, Karo? Du har fortfarande maten där som du inte har ätit upp. Det är ju en liten bugg i systemet. För man ska ju kunna ge dem mat igen. Och de katten också har det. Nej, det har jag inte. Vet du vad vi ska göra? Innan vi avslutar här nu. Vi ska ta några snöbollar. Ska vi göra. Och sen tar vi... Och går in och kastar på mexikanska wrestler-tomte på toaletten. För jag vet fortfarande inte vad han gör där eller varför. Jag vet inte vart han träffad. Nej, han vart inte träffad. Du sitter där. Kan vi knacka på hans dörr nu? Nej, kan vi inte. Nej, det var ju lite roligt. Var det någonting mer vi kan göra? Okej. Vi kan skjuta fyrverkerierna. Men var är de då? Där. Varför står det mitt namn uppe i luften där för? Och hur länge skjuter fyrverkerierna?
Okej. Kan vi skjuta en fyrverkeri här inne? Nej. Det kan vi inte. Ja, det var ju lite roligt också då. Okej, man kan skjuta fyrverkerier och kasta snöbollar. Här går ju våran katt. Hej. Ja, ja. Ja. Det är typ det som var som är det nya förutom... Vi kan skjuta dem där. Då kanske vi skulle ha sparat till nyårsafton kanske, men... Vad spelar det för roll? Ja, men vi går... förbi den här gubben här som... eller in på våra restaurang. De har öppna dörrar hela tiden. Till vårt kära kök. Och ställer oss här. Och med det är klockan till och med 9:01. Tack så mycket för ni som har kollat. Och ni få som har skrivit ikväll har inte varit många ikväll. Men så är det ibland. Det är helt okej. Har ni precis kommit in? Då kan ni se hela den här streamen i efterhand. Och alla andra streamar med Rap House finns i en spellista på min YouTube-kanal. Så gå in och kolla där. Eller kolla in mina andra videos. Och andra spel som jag har spelat. Och gör en tumme upp på dem också. Skriv en kommentar. I efterhand. Så syns vi i nästa stream. Som är på söndag. Klockan 19:00. Så har det så bra till dess. Hej då!